YouTube och välkomna ska ni till den. Fan. Tjena YouTube och välkomna ska ni till en ny video. Idag kör vi lite Minecraft. Och jag tänkte att vi ska bygga om hela farmen. För idag kommer vi bara jobba med farmen. Och ja, vi bygger om allting för att det blir inget bra. Jag har varit och snott lite trä och skit där borta. Och ja. Vi bygger om allting. Jag redan börjar lite här, men bygger om allt. Har en liten plan hur vi ska kunna göra skiten. Eller jag vet hur vi ska göra. Rättare sagt. Så där. Vi gör väl som jag kör. Upp där så. Så. Vi gör så som det brukar vara där, eller som de har där uppe, fast mycket större. Och sen ska det... Nej, inte så gud. Vad gör jag? Nu går den sönder. Nej. Nu då. Där gick den sönder. Får vi gå upp och crafta ny? Vi gör så. Och så springer vi tillbaka. Så där. Och sen kanske så. Gud, ursäkta. Oh, herregud. Jag dör. Sorry. Så där, det blir snyggt som inåt. Ja. Alltså, det kommer bli så jävla snyggt när vi är väl och blivit klara med allting liksom. Just nu så liksom känns det att vi har typ inget material liksom. Så att vi behöver liksom. Och jag kan mine off cam också, det kan jag faktiskt göra. Och så kan vi ha en mining-episod också kanske. Men det får bli någon annan gång. För idag så kör vi det här. Så jag tänkte att vi ska ha staket runt här. Typ så som vi tänkte ha förra. Och sen så... Ja, så typ. Ja. Sen ska vi ha... vart är mitten? Ska vi se här. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio. Här då kanske. En, två, tre, fyra. Ja, bra. Här i mitten. Då ska vi ha vatten här. Och det har vi här. Nä. Så. Jag tror det kommer räcka runt allting. Ja. Jag tror det. Annars får vi väl sätta någonstans här. Så, jo men det gör det. Bra. Ska vi se här. Nu har vi... Vi kan väl ta här. På den här sidan kan vi ha morötter typ. Eller vi kommer göra en till sån här. Fast på andra sidan kanske.
Det kan vi kanske göra idag också, för vi bara spelar in 5 minuter. Så att, eller 4 typ. Ja. Då så gör vi en till sån här. Ja. Där. Och sen så gör vi kanske en till lite här uppe kanske. Eller så går vi över till andra sidan. Ingen aning. Här kan det vara morötter och potatis i alla fall. På den här grejen. Så att här kan det vara potatis. Och där morötter. Mm, bra, bra, bra. Sådär. Sådär, sådär. Det blir nice, det blir nice. Bra att det räckte runt också. Där. Det här blir riktigt snyggt. Men det blir... What? Ja. Skitsamma. Sådär. Potatis morötter. Bra. Vi kanske kan ingång. Så. Ja, vi har ju en grind. Jag ser. Vi kanske kan göra så här att vi går ut ett snabbt. Nej, inte så. Eller jo. Att det inte riktigt så ändå, utan så. Så. Nej, det blir inte så snyggt. Kanske kan ta staket istället här då. Vi har ju det. Det gör... Så blir det snyggare tror jag. Vi kanske kan ta bort den där också. Och så sätter vi så. Oh, det blir bra. Det blir bra. Sen behöver vi facklor. Det har jag inte... Som vi kan sätta på här så att det blir lite snyggt. Så att de får lite ljus också. Så att det tar... Bra. Så att det inte spånar såna här zombies och skit. Åh, gud, det är helt fucked up den här. Men vad gör jag då? Så, då tar vi lite fackla. Facklor. Fackla. Där sätter vi en. Där. Där. Så. Perfekt. Då går vi över och bygger ut här så att det blir en liten... Och då får det vara vete typ på den då. Sådär. Vi får nog ta bort det här för det är rätt fult när det är sådär då. Och sen tror jag vi behöver göra en sån här. Ja. Alltså kolla här, det är helt jävla stört. Så. Sån så att vi har där. Så vi kan göra en sån där sån. Nej, vi börjar bara... dra ut här liksom, det får vara ganska nära typ. Så där eller ja. Vi bara bygger ut hela skiten här. Så blir det en stor farm. Och sen ska vi ha såna där också. Nära här. Också en farm. Jag tror det blir en ganska lång episode här, men det blir nice, det blir nice. Så där. Nu blir det natt igen.
Men jag tar och bygger klart den här. Nej, vi går och sover nu. Då får det vara så. Vi sover här lite bara först. Det här blir perfekt. Nej. Oh my god, oh my god. Jag tror jag har hört att det räcker med jord i alla fall. Åh, vad snyggt det här blir. Kolla här. Och den här kan vi ta bort också, för då syns den där facklan. Kolla vad snyggt. Det är nice, det är nice, det är nice. Så den här får vi ta bort också. Det är inte så snyggt. Sådär. Oj, jäklar du. Där kom en zombie. Fy vad läskigt. Nej, jag bara ska. Nej, vi går och sover. Har de andra zombies? Har de sett att de ser olika ut eller? Godnatt. Så har det gått så gott. Nu dör de. Oh my god. Kaos, säger de. Kaos. Dö då. Oh my god, jag brinner, jag brinner, jag brinner. Hoppa i vattnet. Det vill jag inte ha. Sådär, nu kan vi bygga vidare. Där. Då bygger vi en precis likadan. Fast lite längre bort då, såklart. Och jädrar du. Han så är det en spindel. Nej, jag hoppar inte ner där. Åh, nej, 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 nej. Nej, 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 men åh, idiot spindel. Jag vill inte ha det här. Så där, vi tar nog bort det här också. Så att vi kan ta ner den, eller ta ner och säga. Så. Det blir snyggt, det blir snyggt, det blir snyggt. Där kan vi sätta. Oj, men ja. Då kan vi väl ta typ här. Hur långt har det här då? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio. Oj. En, två, tre, fyra. Jag tror det blir rätt så. Japp, det blir det. Så ska vi ha. Där va, ja. Oj.
Det blir lite fel. Nej, men. Så där. Då har vi ett bra mellanrum där. Och vad är mitten nu då, ska vi se. Där är min. Oj, det var ett hål. Gud. Får nog göra så här att vi. Så. Så där. Där sätter vi den. Vatten. Jag tror det var mitten, va? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ja, bra. Vi behöver ju en grind till också, ja. Hur var det vi gjorde här nu då? Vi gick ut så här. 1, 2, 3 ska det vara kvar. Så där, och sen så tror vi. Okej. Så, och sen så. Så, och sen grinden där. Ja. Vi kanske kan göra så här så att det blir lite snyggare. Men då blir det felat, va? Nej. Det blir snyggare. Vi gör så här också. Och ska vi göra en liten. En liten. Var det så man gjorde? Ja, det var det. Nej! Just det, ja. Det var så här. Så där var det. Då fick vi en grind eller håll, så får vi göra. Oh my god. Så, bra. Där gick den sönder. Så där. Går det, ja. Men här skulle du ha bara vete, ja. Bara vete. Okej, sorry om ni har min lillebrorsa i bakgrunden i den här videon också. Men skitsamma. Jag försöker överrösta honom. Så att ni har mig bara. Oj. Sådär. Japp. Men då är vi nog klara för den här videon. Och med den här då. Nästa video så tror jag vi faktiskt fortsätter med huset. Det kommer bli så att. Just det, vi kanske kan sätta lite. Har vi facklor? Där, ja. Vi kan sätta utanför. Nästa video så fortsätter vi nog med huset. Och. Ja. Men
För taket är inte riktigt klart, nej, det är inte. Så där ska vi få klart, att huset är klart. Sen kanske vi ska börja göra en mine här nere i huset så att vi kan mina lite i en video. Vad säger ni om det? Skriv i kommentarerna. Men... japp, men... ni får gärna ta att gilla videon, skriva en kommentar om ni tyckte om videon. Så syns vi i nästa video. Hej då!